Ja, jag står ju här och ser att klockan har gått igång på startbilen. Den klocka som räknar ner och visar att det är en minut till start. Och nu, mina damer och herrar, nu sänker sig den där tystnaden som alltid infinner sig i stora ögonblick. Och tittar jag upp mot himlen så tror det är ej. Arrangören av Solvallas internationella elitlopp fortsätter att ha tur. Flaggorna har återigen intagit sin normal form. Blå himmel har öppnat sig. Hästarna är på väg upp på startbilen. Nu, mina damer och herrar, sätter ner njut av Solvallas internationella elitlopp år 2001. Det första kördes 1952. Det här är idrottshistoria, travhistoria som skrivs. Startbilen rullar. 8 hästar bakom bilen. 2 miljoner i första pris. Men de känns inte viktiga just nu. Nu är det äran och evig berömmelse som gäller. Johan Thomas, det är ett sant nöje för mig att härifrån lämna över till er elitloppet 2001. Ett sant nöje, jag ska inte kommentera det. Vi noterar på Victor Tilly, Thomas Finster, vi kallar ett norskt huvudlag för första gången. Vad innebär det? Att han har skygglappar som Stig och kan dra ner i slutet på loppet om han vill ge hästen en extra kick. Mycket intressant. Bilen ökar fram. Där är elitloppet iväg. Två varren öppnar bra. Victor Tilly är ute efter täten och Stigo har nått den positionen kort efter start. Victor Tilly leder före varren. Där följer Solaref invändigt. BVT Magic är på fjärde plats. Stigo, precis som alla svenskar har önskat. Ja, Stigo är verkligen en mästare. Det här var hans enda chans. Och Gian Paolo Minucci försökte hålla emot, men jag har en känsla av att han inte gjorde det fullt ut. Och därmed fick också Victor Tilly ledningen. Victor Tilly, titelförsvararen i täten före två var en, ett Solar FF4 BBT Magic, 11,3 långt under gällande världsrekord. Sedan följer på innerspår Frisky Fraser, näst sist i andra spår Atom Tessen avslutar Blue Fighter och Fridhems Ambra. Och vad gör Gian Paolo Minucci? Han kör något som liknar halvspår. Ja, det här är helt regelvidrigt. Han ligger alltså inte i ryggen på Victor Tilly, han ligger heller inte i andra spår och erbjuder BBT Magic någon rygg. Först nu är han ute i andra spår. Han sparar lite meter på det. Nu drar Stig och Johansson självmont upp tempot bakom Victor Tilly som har längden ner till varren. Ni tittar, mina damer och herrar, det går så oerhört fort att de övriga inte kan följa med. Nu Thomas Nilsson, nu är det en kamp mellan två världens bästa hästar. 1:12,60 km tiden för ett varv. Det är inte speciellt fort. Stig och Johansson lyckades fuska bort en 400-500 meter och nu drar det ihop sig till någonting alldeles extra. Övriga gänget är akterseglade med 20 meter. Det var två hästar kvar i loppet. Victor Tilly Sverige, varren Italien, kommer in sida vid upploppets början. Victor Tilly varren med vinner. Varren ser ut att vara den starkare den här gången också, men han har fått det svårare loppet. Ja, han har tagit greppet. Varren håller greppet före Victor Tilly. Solar FF på tredje plats. Varren kommer att vinna elitloppet för Gian Paolo Minucci. Jury.